Vi har en sån här VIP-inbjudan. Vad är det ens utklädd till? Jag är high school douchebagger ju. Så ser det ut varje dag. Oh, fuck. Vad är du här? Jag jobbar här. Så du jobbar för oss ikväll? Tydligen. Men vi har hela parken för oss själva. Okej, hörni, då kör vi! Oroa dig inte. Jag skyddar dem något händer. Jag vill jaga den jävla skådespelare som hade mask och yxa och allting. Du skådespelar, det är dockor här. Vad fan är det? In i vagnen, in i vagnen! Skynda, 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 skynda! Jävla äckesmin! Vad fan händer? Vi ska ta oss ut härifrån. Tillsammans. Här nere kan han inte se oss, men det kommer överallt där uppe. Han leker med oss.